Ja, mina damer och herrar, detta är alltså Trångsund. Detta är Trångsund. Tåget fortsätter mot Västra Haninge. Vänligen ta plats. Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs. Jedna parte da minha. Tá muito baixo esse mal. Que figura tem mal os baixos, né? Só vamos. Tchau. Passa boa. Passa. Ô, Mani. Você caiu, você não sei. Hã? Ô, Mani. Čekaj, šta mu za tem ja? Ne? Kje se me? Ču pa? Ne? Uključuješ pa? Kje se afe se bude? Ne? Šta se mu nejme ne kele moje veće? Šta se mu nejme ne kele moje veće? Första strand. Byta till tunnelbanan. Så
Gideceğim yani, çizgi gidiyorum sana zaman. Tamam, bu sefer. Yeah.
Nyårsmässan. Byte till övriga pendeltågslinjer. Tåget fortsätter mot Kungsängen.
Byte till övriga pendeltågslinjer. Tåget fortsätter mot Kungsängen. Linje 43 mot Kungsängen.
avgår från spår 2 om en minut.